Ni gjorde det, ni har klarat det, ni har tagit den stora läsutmaningen i mål. Och idag ska vinnarna koras. Men innan så vill jag bara säga att ni har varit så duktiga. Ja, ni har läst och ni har läst och ni har läst. Det är helt makalöst. Jag kan knappt ta in det. Men jag har några kompisar som kan hjälpa mig här. Hejsan! Vi är I Just Want To Be Cool och vi vill säga ett stort grattis till alla er som var med i den stora läsutmaningen. Jajamän, jättebra jobbat av alla er som tillsammans läste i, hör och häpna, 1 078 291 timmar. Vilket motsvarar 123 år! Vänta, jag ska bara kontrollräkna. Men det är 123 år, bara inte kontroll. Ja, jo, nej men det stämmer! 123 år läste ni om man lägger ihop er lästid tillsammans. Grymt jobbat! Nästa år så kanske ni bara kan läsa Skurkarnas skurk. Jag förstår att ni inte kunde göra det här året. Men nästa år, då blir det Skurkarnas skurk tycker jag. Bara. Bra jobbat! Hej då! Hej! Fattar ni? Ni har läst över 1 miljon timmar. Exakt har ni läst 1 078 291 timmar. Ni har alltså läst i 123 år tillsammans. Om vi går 123 år framåt i tiden, vad landar vi då? Jo, år 2147 eller 2147. Hur säger man det ens? Och vad har vi då? Ja, då har vi kanske flygande bilar, internet i hjärnan, glass som byter smak i munnen, vad vet jag. Om man tänker på det i antalet böcker, hur många böcker kan det vara då? Ska vi ta och se efter? Hej, det här är Stockholms stadsbibliotek. Det är Sveriges största bibliotek. Och jag heter Karin och jag jobbar här som barnbibliotekarie. Välkomna in! Nu är vi inne i rotundan. Det är ett konstigt ord och betyder att det är ett runt rum. I hela det här biblioteket så har vi ungefär 500 000 böcker. Vi har böcker på 20 olika språk och för varenda människa som finns tror jag. Från småbarnsböcker för ettåringar till faktaböcker i filosofi eller om svampar eller kända fotbollsspelare. Vi har kapitelböcker och vi har deckare och läskiga böcker. I det här rummet som ni ser har vi ungefär 175 000 böcker. Och jag vet att ni har läst ännu fler, nämligen 240 000 böcker. Det är helt galet, jag förstår inte hur ni har hunnit. Det måste ha tagit säkert 1 078 000 timmar skulle jag tro. Och jag har lite svårt att förstå hur mycket böcker det är. Men vi har gjort ett litet försök att visualisera antalet böcker. Om man bryter ner de här 240 000 böckerna per klass som har varit med och tävlat i år så blir det 156 böcker per klass. Och om man bryter ner det ännu mer så blir det 6 böcker per elev under tävlingens gång. Är det helt otroligt vad många böcker ni har läst och jag hoppas att ni har läst en hel del bra böcker också. Vet du vad, jag har tänkt på en sak. Vi kan ju inte åka 123 år framåt i tiden och se vad som händer då. Men vi kan åka 123 år tillbaka i tiden. Ja, till början av 1900-talet. Vad händer då? Hej, jag heter Frida Malmgren och jag har skrivit bokserien Alla tiders och det är för att jag älskar historia. Och om man pratar om 1901 så var det ju så att barn i Sverige, de gick ju i skolan precis som vi gör idag. Men det var ett annorlunda land på många sätt. Det var mycket mer så att man bodde ute på landet och man jobbade i jordbruk, föräldrarna. Och barn blev också ofta det som föräldrarna var. Men det är ungefär nu som man börjar flytta in till städerna och man börjar skaffa sig andra jobb i industrin eller på kontor. Sverige sitter också ihop med Norge i en union som norskarna kanske inte är så glada över. Och det är faktiskt 1901 som de börjar placera lite gränsposter mellan Sverige och Norge.
Och 4 år senare så kommer Norge bryta sig ur unionen och säga tack för sig. En annan sak som händer i december kommer Nobelprisen att delas ut för första gången. Man har också faktiskt samma år den första radiolinjen mellan Europa och USA. Viktiga händelser är också att drottning Victoria av England dör. Hon har suttit på tronen i 63 år sedan 1840-talet och nu dör hon, och hela den här kolonialeran börjar faktiskt lida mot sitt slut. I Kina har det varit ett stort uppror som heter Boxerupproret som slutar nu. Och samma år, 1901, så tar Australien och bildar en egen stat. Det är en massa gamla brittiska kolonier som nu blir Australien helt enkelt. Några roligare saker som händer är ju att Louis Armstrong föds detta år. Han blev en framgångsrik jazzmusiker. Också Walt Disney, som ni säkert alla känner till, som skapade Musse Pigg och Kalle Anka, föds det här året. Så det är en stor bedrift att ha kommit så här långt bakåt i tiden, kan man säga, som 1901. Snyggt jobbat! Jag undrar hur långt jag kan ta mig på 123 år. Det här går inte så fort, men om jag använder mig av en skateboard kanske, eller en vad heter de där, kickbike, eller bättre upp, tåg, borde jag ju komma långt. Jag tänkte, jag undrar hur länge jag kan stå i 90 grader. Oj. Hörrni, tänk inte på mig. Medan jag håller på med det här så har jag några kompisar som vill säga någonting till er. Alltså, stort grattis till er alla. Det är ju så fantastiskt hur mycket ni har läst. Det är vilka hjältar ni är. Det är ju helt galet. Bara wow, ett super grattis. Hallå där, det är Yumi och Tomo här. Och vi har hört att ni har läst supermycket nu i höst. Ja, alltså ni har varit så rackars grymma. Och vi ville bara säga det, fint jobbat. Och fortsätt läs och fortsätt upptäcka nya spännande världar. Ja, för det tänkte jag faktiskt göra. Jag med faktiskt. Ja. Ja, hur som helst, ha det bra nu och fortsätt läs. Hejdå! Hej alla ni som har varit med i den stora läsutmaningen 2023. Det här är Frida och en hälsning ifrån mig. Bra jobbat! Jag har hört att ni tillsammans har kommit upp i över 1 miljon lästimmar. Och det är en siffra som jag är jätteimponerad och glad över. Och nu hoppas jag att ni, trots att utmaningen är över för den här gången, fortsätter att läsa många härliga, bra böcker. För det är ni värda. Hej! Ylva här. Det var en liten fågel som viskade i mitt öra att den stora läsutmaningen är över. Hurra! Ni lyckades! Och jag hörde ett rykte att ni tillsammans har läst över 1 miljon timmar. Jag orkar inte! Hur bäst är ni, hörni? Ni har blivit proffs. I snitt har ni tydligen läst ungefär 20 minuter om dagen. Och det är så mycket som det är bäst att läsa om man ska bli riktigt bra på det. Lycka till med allting och grattis att ni har lyckats med det här. Hejdå! Nej, men det här går jättebra. Det är superbra. Kolla på lite fler hälsningar ni. Så ja. Hallå allihopa, det här är David Sundin och jag vill bara säga wow och grattis. Jag är så imponerad av att ni har läst så otroligt mycket här i höst. Fortsätt nu och bara läs. För det öppnar ju dörren till allt. Hej, Kristina Olsson här. Alltså hörni, grattis till all läsning under hösten. Ni har ju varit helt enastående har jag hört. Så glad för detta. Och nu hoppas jag förstås att ni fortsätter läsa. Det finns massa böcker kvar att upptäcka. Bara kör, bara läs så mycket ni vill och kan och orka. Allt gott från mig. Hej! Stort grattis och hurra för er alla. Tänk nu på att ni faktiskt alla är vinnare och glöm inte bort, fortsätt att läsa. Halloj, Marcus här. Alltså jag är så imponerad. Ni bara läser. Som en maskin bara tjo. En fabrik som bara läser. Alltså så har ni varit. Otroligt snabbt.
och mycket har lästs. Så ja, imponerande. Bra jobbat. Hej! Hallå ja. Ja, nu har siffrorna från årets tävling kommit in och jag ser att även i år så har varje fjärdeklassare som varit med läst 20 minuter om dagen under hela tävlingsperioden. Det är fantastiskt! Nej, nej, det här går inte. Hej, hej upp. Alldeles strax ska vi ta reda på vem som har vunnit den stora läsutmaningen. Men innan dess vill jag bara visa på hur ni alla har vunnit på att ha läst så här mycket. Kolla här. För varje timme du läser istället för att titta på korta klipp, exempelvis på TikTok, så får du upp till 5 gånger bättre tillväxt av ditt ordförråd. Plats 10. Klass 4A på Donsöskolan utanför Göteborg. Plats 9. Klass 4 blå på Hillelskolan i Stockholm. Plats 8. Klass 4 vind på Västra Ramlösa skolan i Helsingborg. Plats 7. Klass 4C på Sticklinge skola på Lidingö. Plats 6. Klass 4A på Rosendalsskolan i Linköping. Plats 5. Klass 4B på Viaskolan i Nynäshamn. Plats 4. Klass 4B på Nobla skolan Hagaberg i Västerås. Alla ni som kom på 4-10 plats har vunnit ett Harry Potter kalaskit med 1000 kronor i presentkort för snacks och dricka. Vi tar och sticker in med lite bonuspriser som alla har chans att vinna som har varit med i tävlingen. De här lottas ut nämligen. Först ett författarbesök sponsrat av Författarcentrum Öst. Och vinnare är klass 4A på Ulvsättraskolan i Järfälla. Ulvsättraskolan, grattis! Författarbesök kommer er väg. Och nu ska det lottas ut 10 fina bokpaket. Klass 4A på Internationella Engelska Skolan i Helsingborg. 4A på Ängsnässkolan i Huddinge. Grattis! Ett bokpaket går till 4E på Hidinge skola i Vintrosa. Stort grattis! Och klass 4A på Parkskolan i Älvsbyn. Grattis till er! 4C på Sandbro skola i Växjö. Grattis! Bokpaket! Och klass 4 på Nipanskolan i Sollefteå. Stort grattis till er! Klass 4 på Ösbyskolan i Gustavsberg. Grattis till er! Bokpaket! 4C på Svealundsskolan i Örebro. Stort grattis! Klass 4 på Högtofta skola i Sölvesborg. Och sist men inte minst, klass 4 på Kila skola i Sala. Bokpaket till er! Och nu ska vi tillbaka till Stockholms stadsbibliotek och hälsa på bibliotekarien Karin som ska presentera vinnaren i årets läsutmanarbibliotek. Hej igen!
En barnbibliotekaries viktigaste och roligaste uppdrag är att locka barn att läsa böcker. Och ett bibliotek som har lyckats alldeles särskilt bra med det är årets läsutmanarbibliotek. Och eftersom jag är barnbibliotekarie så har jag fått den stora äran att presentera årets läsutmanarbibliotek. Och det är, nu ska vi se, det känns som att det är på Oscarsgalan. Åh! Årets läsutmanarbibliotek 2023 är Värnamo bibliotek med en motivation. Värnamo bibliotek har gjort något utöver det vanliga för att få deltagarna i den stora läsutmaningen att hitta böcker och läsa ännu mer. De har använt sin kompetens och sina resurser föredömligt. Stort grattis till Värnamo bibliotek. Grattis! Snyggt jobbat! Och på tredje plats, klass 4 på Storvretsskolan i Tumba. På andra plats, andra priset går till klass 4A på Gökstensskolan i Torshälla. Och tredje och andra plats, ni har vunnit ett klassbesök på bio för att se Nelly Rapp-filmen Dödens spegel. Nu är ni väl väldigt nyfikna på vilka som har vunnit första priset. Ni får vänta lite till. För först ska vi presentera ett väldigt fint pris. Nämligen årets läsresa. Som går till den klass som har utvecklat sin läsning mest under hösten. Över till vår advisory board. Hej! Marlene Iskander heter jag och representerar tävlingens advisory board, vilket kan översättas med att det är tråd till tävlingen. Jag har arbetat tillsammans med Mats Myrberg, Martin Widmark, Marie Trapp och Ann-Marie Körling. Alla de arbetar med läsfrämjande och forskning inom läsning. Och vi har varje år utsett årets läsresa. Jag har ett kuvert här som jag ska öppna med det vinnande den vinnande klassen. Jag ska först läsa motiveringen. Eleverna har läst själva, läst för andra och de har boktipsat. De har delat sina läsupplevelser med varandra, arbetat ett gemensamt läsprojekt, mött olika sorters litteratur och fått en ökad förståelse för sina olika läsnivåer. Allt detta gör att eleverna rustas med läsförmåga, läslust och läsmod. Och de har tagit till sig läsningen som en viktig förmåga att ta med sig framåt i livet. Och den vinnande klassen är klass 4A från Väsbyskolan! Stort, stort grattis! Vilken läsresa ni har gjort! Och vilket grymt bra arbete ni har gjort allihopa. Och det är inte den enda resan som ni kommer göra. För att ni kommer få åka till Lasse Majas deckarhus i Linköping. Och ni kommer ha så roligt där. Stort lycka till med det kommande arbetet och hej då! Okej, nu. I det här kuvertet står det vem som har vunnit. Och ni vinner en resa till sagolika Astrid Lindgrens värld och en guidad tur till Astrid Lindgrens barndomshem Näs och även till nya filmbyn Småland. Är ni redo? Klass 4B på Rosendalsskolan i Linköping. Stort grattis till er! Trumpeter, fanfarer och hyllningssånger. La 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 la. Den stora läsutmaningen är slut för i år. Men grattis, ni har varit helt makalösa på att läsa. Stort grattis till er allihopa. Och fortsätt läs. Vi ses. Ha det bra.